Wow. What? Ja, det som inte du vet att det är med Mike och Peter och sådär, jag tror att det skulle vara med det. Nice. Hmm? Huh?
Oh. Nice. Oh no! Ja, det som du inte vet att det är med marken TV. Så där, vet du det skulle vara med det?
Whoa. Hey. Hmm? Ha!
Thank you.
Sådär, jag vet att vi skulle vara med det. Nice. Ha ha ha.